Noll. Ja, men då så. Då kör vi. Ett varmt välkommen tillbaka till Stacken tillsammans med mig, Daniel Gustafsson och Kim Hindart. Hubba. Kim är idag, du är på semester. Vad fan ska, vad jobbar du för? Men du är på semester nere i sydligare breddgraden ner mot Thailand till just nu. Det lät nice, det kan jag säga. Ja, det är plus 30 här just nu, så. Mm. Kan tänka mig det. Det är inte här där jag sitter i kalla Sverige. Där är det någonting annat och så regnar det något vansinnigt. Men vi ska få ihop det ändå så här. Tillbaka efter jul och nyår är vi också. Vi har förhoppningsvis har ni haft en avslappnande, välmående jul och nyår och hämtat lite energi inför 2023. Och så kan vi hoppas på att det inte blir riktigt lika stökigt som det var 2022. Men man vet aldrig. Det har ju börjat bra med konjunkturproblem och elpriser och allt vad det var för någonting. Alltså vi får väl se vart det slutar när vi ändå är klara. Jag har höga förhoppningar efter en global pandemi och invasion i Ukraina så kommer 2023 och säger hold my beer. så kan man ju se på saken och jag väljer att se det tvärtom. Jag hoppas att det var 2022 som var håll min öl året, men just nu så trendar världen åt alla ska hålla varandras öl hela tiden. Alltså jag vet inte riktigt, jag håller med. Men låt oss hoppas på ett lite mer stillsamt tillvaro. Men lite i den andan och lite effekten av det Kim nämnde, det här med pandemin bland annat, som gjorde att vi gick hem för ett par år sedan. Många av oss, inte alla, vi är vi tacksamma de som höll samhället igång. Men vi som kunde gå hem, ja, vi fick ju börja jobba på distans och jobba remote. Och nu när det inte är lika mycket pandemi i världen i alla fall, utan världen börjar gå tillbaka till något hyggligt normalt beteende igen om att vara på plats, så läser vi ju mer och mer. Och jag sitter mycket så här rekryteringar och grejer. Jag får ju alltid kommentaren, kan man jobba hemifrån? För nu är det en absolut förväntan att kunna ha en remote arbetsplats. Inte sitta på kontor 8-5 måndag till fredag, som kanske var normen på många ställen innan pandemin. Nu är det, vi ska sitta på distans. Ja, okej. Okay. Vi ska sitta på distans och det kan jag hålla med om. Jag gör det också av och till. Liksom så där. Jag tycker det är ganska skönt att kunna variera. Men då är ju då frågan, jag läste nämligen en liten, jag tror det var en liten artikel, sån här, en skribentsida som hade skickat in en ledare om hur briljant mycket bättre den personens arbetslag fungerade nu när vi satt på distans. De var så mycket mer effektiva, de fick så mycket mer gjort, alla mådde så mycket bättre. Och jag skulle vilja kalla bluff på den kommentaren. Inte att det inte finns de som mår bra av att jobba hemifrån. För det går absolut att vara effektiv. Och det går absolut, och som jag sa, det är skönt att kunna få lite lugn och ro. Men den här kommentaren var mer skriven och riktad som att mitt team, det är så mycket bättre när de inte träffas. Åh, vad bra. Vi minimerar möten och vi minimerar dösnack och kaffekoppsmutter och det är så mycket bättre. Vi har nästan ingen interaktion alls överhuvudtaget. Och då, där skulle jag vilja väl dra lite handbromsen och säga, det tror inte jag en sekund bättre på något sätt. Att inte träffas, att inte mötas. Ja, det finns ju de som har det behovet eller uttryckligt känner att jag vill inte ha med folk att göra. Jag vill sitta i min lilla bubbla, neddragna gardiner i en källare och aldrig träffa någon. Sådär. Det finns den typen av karaktäristiska drag i många människor. Men då är stora frågan, ska vi fortsätta föda det beteendet och säga det är normen för att sitta i en källare och inte prata med någon? Eller ska vi kanske hjälpa de människorna att få ett socialt utbyte med andra individer? Och ska vi bara catera till de som har jag-behovet? Jag vill inte ses, inte träffas, inte prata. För det finns ju nämligen de som har jag-behovet. Jag behöver ses, jag behöver träffas, jag behöver prata. Vad händer med dem? Och vad blir den här effekten av att vi ska isolera alla hemma, inte träffas? Och det är klart, finns det många möten som skulle kunna vara ett mejl? Ja, förmodligen. Det vet vi en sanning också. Det finns definitivt för mycket möten i många sammanhang. Det finns ingen poäng av ett möte bara för att möte för sakens skull. Men det finns en annan aspekt av att träffas. Och den här aspekten tror jag påverkar många saker. Inte bara det psykologiska välmåendet hos individer av att träffa och prata med andra människor och få en ventil att prata med någon.
Jag tror det här påverkar våran IT- och datasäkerhetskultur också. Och det är det vi ska försöka knyta an lite till den här podden. Jag vet inte, Kim, vad är din spaning runt det här med att alla ska sitta hemma, isoleras och inte prata med någon, och så sitter lata chefer och säger, åh vad bra, min grupp ska sitta på distans? Ja, spaningen är ju som sagt att man ger vika för ett beteende som är, vad heter det? Ja, det finns en trend allt mer med det här asocialt beteende. Jag vill ha tickets. Jag vill skicka saker i formulär. Jag vill inte interagera med en annan människa. Interagera med en annan människa uppenbarligen läskigt. Mm. Och då kan jag väl säga att det är ju en fråga om hur mycket ska du catera för det, precis som man säger. Vill man kanske rekrytera folk som bara genuint vill sitta ensamma? Ja visst, rekrytera på. Men då blir ju lite premissen, ska de jobba i ett team? Så ja, jag vet inte, jag tror inte så mycket på det då. Jag tycker ibland vi missar det här med vad är anledningen till varför du nu måste jobba ensam? Och så brukar man ibland förtäcka att jag har en social fobi eller jag har en... Jag tycker det är jätteobehagligt när en annan människa pratar med mig grejen. Och det är fullt vanligt, det är inget problem. Det finns massor med människor som tycker det är obehagligt när man har en spindel i närheten också. Märk väl nu att jag jämför detta. Precis, och det är fullt medvetet. Och alla som skriker, det är inte jämförbart. Ja, lite så. Finns sådana som har jätteproblem att sluta dricka när de väl har börjat. Då är det inte att vara kompis och vara rolig och vara god arbetsgivare att bjuda på extra mycket fest. Mm. Folk som har problem att dricka och ha måttlighet i spriten, då är man inte snäll när man ställer fram extra mycket sprit till dem på fest. Även om det är det de spontant kommer att säga, åh vad kul, åh vad bra, nu tycker jag om dig som chef här. Ja. Du har ändå en viss balans där. Men så här då. Det sägs ju alltid. Jag möter väldigt många som säger. Men jag har minsann inte behov av att se en annan människa. Inte alls. Finns det sådana som genuint mår mycket bättre av att aldrig träffa en annan människa? Ja du. Om det är tvistade lärde. Men nej, spontant. Vi kan absolut hävda att jag mår så mycket bättre om jag inte träffar någon. Men vi är sociala djur i grund och botten. Människan är ett social figur i grund och botten. Vi behöver någon form av mänskligt utbyte. Jag har en fin sån här amatörteori om att skolorna som ett väldigt hårt tvingande social sammansättning där du slänger ihop en massa udda människor i en klass och så säger, åh, nu ska ni vara ett lag här. Förstör väldigt mycket konceptet lagarbete sen framöver. Ni ska göra ett grupparbete tillsammans och prestera ihop. Sorry to say, där kan jag väl säga också lite grann bullshit i hela skolorna. Lyssna nu skolor. Ni kan inte få ett presterande lag som samarbetar i ett grupparbete under skola under ordinarie tid. Det tar flera år att jobba ihop dem då. Då måste ni göra det. Allt annat så kommer grupparbetet att bestå av ett gäng individuella insatser. Och kanske någon som jobbar allting annat. Och sen vissa som glider bara med. Mm. Så, för det här är ju också, det är en sanning i det du säger också, att det här med att vi ska jobba ticketbaserat, att vi ska jobba på distans, och det är klart, vi kan, för att vara väldigt tydlig, du kan bli extremt effektiv i ditt arbete genom att hantera tickets, jobba på distans, komma överens om arbetsflöden och jobba slav och göra det ordentligt. Du kan bli sjukt produktiv, missförstå mig rätt. Min tes i det här, min poäng i den här kommentaren där är att det är så mycket bättre att sitta på distans. Handlar om att jag som gruppledare inte behöver leda människor alls. Jag behöver bara sitta och dispatcha tickets. Det är en lat attityd att säga att det är så mycket bättre att min grupp sitter på distans och inte umgås.
Du hade ett bra uttryck, kallade det för ångesthallik. Ja, lite så. Det är jätteelakt, jag vet. Men om det är nu så att jag vet att jag har en grupp som kanske tycker det är väldigt jobbigt att vara socialt interagerande med varandra, då är det precis som Kim sa. Då kan jag erbjuda möjligheten att aldrig prata med någon. Jag bjuckar på den där godisbiten som heter isolering. Men det är faktiskt att fostra det beteendet av att fortsätta pusha för, promota för att individen inte ska behöva utmana sig själv och prata med andra människor. Som kan vara en fobi, det kan vara något medfött, det kan vara kulturellt, det kan vara massor med orsaker till varför. Men är det verkligen det som är mitt jobb som gruppledare? Att sitta och bjucka på och pusha på och säga såklart att ni ska sitta på distans. Nej, prata inte med varandra, vi kommer inte ha några gruppmöten, vi tar bort alla check-ins, bara jobba i tickets. Det är ganska så lat ledarskap. Och nu när vi är på internet här, så då har ju allting svart och vitt och absolut och inte. Det är det jag säger. Nej, det finns jättemånga situationer då det är fullständigt bortkastat med tid att ha möten. Jag håller helt med. Massor med möten är ineffektiva. Och jag brukar säga så här, jag brukar fråga folk, var är du som mest kreativ? Och det är sällan någon svarar på jobbet. För det är inte sant. Du är absolut inte mest kreativ på jobbet. Ska jag bara producera någonting själv, då åker jag och sätter mig på ett bra ställe där jag trivs som bäst. Och gör det. Så att ha friheten att kunna jobba från olika ställen, det är jättebra. Det betyder inte samma sak som att vi ska bara jobba isolerat från varandra. Som jag ser, liksom, utan... Jag tror det är just det här med möten. Och då brukar jag säga att när man väl möts då, var effektiv, prata inte jobb. Och då blir alla helt förfärade. Och då brukar jag säga att det mest bortkastade mötet är det där mötet du sitter tillsammans och pratar jobb på. Och varför då? För att, jag vet inte vad du säger, men om jag, du och jag ska bygga en relation, en ren social relation. Och jag ska ju lära känna dig som människa bäst. Ja. Hade du sagt, åh, jag har läst den senaste HR-policyn här. Det identifierar mig som människa bäst. Nej, det hade jag inte sagt. Men... jag kan ju absolut ha attityden om att du ska absolut inte få lära känna mig som människa, för jag är på jobbet, och mig ska du förstå det. När jag är på jobbet, då är jag på jobbet, och när jag är hemma, då är jag hemma, och det är två helt skilda saker. Och när den attityden vinner, då har vi ett annat problem. Nu är vi inte ett team, nu är vi individer. Och som ni märker kanske, kan man hålla isär det här med att jag en grej hemma och en grej på jobbet, och de är helt separata och isolerade. Påverkar inte varandra. Så är svaret... nej. Det vi kan göra, det är att fokusera på jobbet när vi är på jobbet. Och fokusera på hemmet när vi är i hemmet. Och det uppmanar jag alla att göra. Men trasslet är att jag kommer att släpa med mig som person, mina förutsättningar hem. Och jag kommer att släpa med dem till min arbetsplats. Och det är bara att vi måste acceptera det. Det finns ingen rutin, finns inget system vi kan göra om det. Så är vi som människor. Vi tänker på allt under hela tiden i alla fall. Jobb eller privat spelar ingen roll. Så länge vi är vakna och lever så kommer vår hjärna att bestämma vad den tänker på. Det är inget vi kan styra, aktivt styra och säga. Nu minsann. Så här är det ju då den stora frågan. Okej, nu är det så. Vad gör vi åt den saken då, så att säga? Och då är vi tillbaka till, varför tjatar vi genuint om att du ska ha en relation med andra människor? Vad är nödvändigheten med det? Jo, det är för att jag faktiskt ska bry mig om dig i händelse av kris, eller i händelse av stress, eller i händelse av hög arbetsbelastning, så ska jag och Kim, eller de vi jobbar med, genuint bry oss om varandra. För när vi inte gör det, nu sitter vi isolerade med våra problem. Och när uppstår dataläckor,
misstag och trassel som sen kan leda till en massa tråkiga, jättetråkiga konsekvenser för företag. Jo, det är när vi sitter isolerade och inte har någon att ty oss till. Därför är det viktigt. Man måste titta ur så här. Vi har varit aktuellt mycket med det här ämnet om jag vill bli super, super kompetent. Jag vill bli den bästa i världen personligen. Och absolut, det finns ett värde i det. Men som organisation, så säg att poänggrad 10, då är du absolut bäst i topp i elit i världen. I det du gör professionellt. Mm. 2 5-or är mycket mer värt än 1 10. Och varför då? Jo, för en individ har bara så mycket mental energi att ge. Vår kognitiva energi är precis som vanlig fysisk energi. Det finns ett förbrukning där. Man blir trött. Man kan inte vara topppresterande kognitivt hela tiden. Dygnet runt. Det går inte. Du har ups, du har downs. Vad händer när du som är super, super grejen inte finns tillgänglig då? Om du då blir en blocker. Nu har vi rena säkerhetsproblem ur rent redundans-issue. Så tänk på det någonstans, organisationer. Ur ett organisationshänseende, hälsoorganisationshänseende. 2 5-or är betydligt mycket mer värt än 1 10. Ni har säkert sett på LinkedIn eller sociala medier, så har ni säkert sett när den här dragningen om hög performance och hög trust, det vill säga den som levererar jättemycket och den som är väldigt pålitlig, och vilken optimala individen man vill ha. Och alla säger naturligtvis, ja, en high performer, den som levererar och den som man har högt tilltro till, såklart, det är den optimala, det är 10:an, det var den Kim pratade om, det är 10:an, den bästa av individer, som både är duktigt operativ och jag kan lita på. Men den individ som vi behöver i vår organisation är inte den som är en hög performer men ingen kan lita på. Den blir ett problem i vår verksamhet. Ett, för att den kommer, precis som Kim sa, bli en blocker. För den individen kommer inte släppa till någon kunskap. Kommer inte släppa till någon annan i sitt liv. Kommer inte bjuda på någonting. Kommer vara bra på det den gör. Men ingen kommer lita på individen. Sådana vill vi inte ha. Vi vill ha hellre då de som Kim säger, en 5-5. Mitt på performance. Fortfarande duktig att leverera. Men har en högre tilltrosfaktor. När vi hamnar där, det är nu vi får en organisation som börjar må bra. För det här är ett organisationsproblem. Precis som Kim säger, släpp sargen nu och var inte en lat ledare. Inse att du har en grupp människor som har olika behov. Du måste absolut bemöta de olika jag-behoven i gruppen. Det är ingen snack om saken. Några kommer vara toksociala, några kommer vara lite svårare med den sociala delen. Några kommer vara högre performance, några kommer vara lägre performance. Ditt jobb som ledare nu är att få den här gruppen att kunna jobba tillsammans och få dem att leverera. Då är inte taktiken att sätta dem i en källa och stänga dörren och dra ner draperierna och inte prata med dem. Det är verkligen inte lösningen, för nu skapar du individer som inte har tilltro till varandra, för de känner inte varandra. Och när vi inte känner varandra och inte har tilltro till varandra, gissa vad som händer när det börjar brinna, jag kommer inte hjälpa dig. Det är ett problem för organisationen, god vänner. Men, kära Daniel, det måste ju gå genom att chefen sätter en ticket. Lita på Daniel. Absolut, eller skrik högre om att det är viktigt att vi litar på varandra. Ja, precis. Antingen eller. Jag säger ju åter att ni ska lita på varandra. Det är så det funkar. Och så blir jag bara arg när ni inte gör det. Varför gör ni inte? Jag har ju sagt det flera gånger. Nej, det funkar inte på det sättet. Du måste genuint få människor att börja utbyta någon form av dialog som inte bara handlar om vår operativa utförande. Vi måste faktiskt genuint ställa frågan lite grann. Hur mår du ibland? Sådär.
kan vara viktigt att veta. Det behöver inte vara jättedjupt. Precis som jag brukar ibland prata med folk och sen titta just det här. När du pratar med individer och genuint ser, åh, det här är någonting som gör individen glad personligen. Det här är någonting som inspirerar individen som de tycker om att prata om. Det är sällan det deras jobb som är topp favorit. Nej. Barn, husdjur, fritidsintressen brukar alltid ta trumf över det. Men fundera lite själva genuint. Ja, för som sagt, det är ju en sak att leverera tickets. Och visst, mäts jag som ledare på hur många tickets vi stänger, så klart att mina tickets är viktig för mig. Men om du vill stänga många tickets, så behöver du ha en grupp som genuint jobbar för varandra. Inte enskilt i ett hörn i en källare och inte prata med varandra. Och det är klart, vi pratar ju också mycket om automatisering, DevOps, autonoma team, bra flöden och allt. Det är ju såklart. Alla de processerna hjälper till. Men de processerna är ingen hjälp om individerna som sitter i processen inte bryr sig. Men det är om sagt vi inte bryr till alla oss, individer. Det är nu vi har problem. Mm. Och med det sagt till alla som har möten som går igenom i praktiken, läser innantill till ett protokoll som kunde ha varit ett mejl. Ha mötet fortfarande, men skit i, byt innehållet. Det är inte mötet i sig det är fel på. Det är hur vi har möten, vad vi har för innehåll i möten. Ett mycket bättre agenda på ett möte är alla berättar deras favoritmat. Alla berättar deras drömresemål. Alla berättar deras familjesituation. Mycket bättre möten. Och nu tycker alla jag är helt vansinnig och hemsk här på IT-sidan. Men det är genuint mycket, mycket bättre möten. För det bildar en bild. Jag får en annan bild av dig som människa. Om jag vet vad du jättemycket tycker om och vad du inte tycker om. Mm. Och då är inte ur ett jobbperspektiv. Och då kan man väl säga, men det har ju ingen relevans för mitt jobb om jag vet vad du gillar sport, om jag vet att du gillar det här, om jag vet att du tycker om cheeseburger. Vad har det med jobbet att göra? Ja, jag bygger en relation. Exakt. Och den här jävla relationen är viktig när vi ska komma till sammanhangen att bry sig. Och det är just det här. Och det här visar nu, och det är det som är så tragiskt. All forskning visar nu, eller forskning, men alla resultat från större dataincidenter och alla större breaches. Det är misstag som är den största roten till de problem vi har idag. Misstag som hade kunnat gå att undvika om vi hade brytt oss om varandra. Så att relation har tyvärr en inverkan, en jättestor inverkan, och många tror att, ja, många mer än vad man många fall inom IT-industrin vill erkänna. Mm. Och det säger att jobba hemifrån är inte bra för att bygga relationer. Tänk efter själv. När ni tappar en relation med någon som ni verkligen bryr er om, hur mår ni då? Det är jättetungt när man tappar den relationen. Och varför då? Jo, för att jag genuint bryr mig om den individen. Hitta en high performer som bara gör bra saker bra. Jo, men det kan jag hitta någon annanstans. Det var tufft för en stund. Men det är just den relationen som gör, det är den som är tuff att bli av med. Men har jag den, nu kommer jag också genuint bry mig när någonting händer. Och det är det vi behöver komma åt. Så jag hävdar bara för att slå ihop säcken här efter den här dialogen. Att ja, absolut. Jobba på distans. Vi måste kunna jobba på distans. Det är bra att jobba på distans. Men ni som är gruppledare. Vill ni ha mig som... Vill ni inte ha mig som kompis i framtiden. Då tar ni attityden här och nu. Jag tycker det är jättebra att stänga in min grupp i en källare. Och inte prata med dem. Bara skicka tickets. Då har inte vi så mycket att prata med varandra om. Faktiskt. Däremot kan ni få dem att bli effektiva på distans. Ja, det kan ni absolut bra. Men då måste ni faktiskt få dem också att genuint bry sig om varandra. För det är då ni kommer få ännu mer effekt.
Antingen kommer gruppen vara helt beroende av att du finns som ledare och berättar vad de ska göra, eller så fostrar du ett team som kan jobba tillsammans även på distans. Men att bara säga nej, det är så mycket mer effektivt, det är att vara lat. Sorry, men det är att vara lat. Ungefär så. Så nu får ni ha åsikter om det, så får ni tycka precis. Nu kommer det jättemånga inte hålla med oss. Jag vet att ni inte kommer. Och det är okej, för det är lite det vi vill locka fram också. Men det här är våran stans i livet när jag läste den. Jag tyckte det bara var vet ni vad. Det där kan ni göra bättre. Men å andra sidan, har ni några andra funderingar på det här med distansarbete och fördelar och nackdelar? Vi kan se ut ur ett informationssäkerhets- och datasäkerhetsperspektiv att det finns klara effekter av att inte träffas, inte umgås. Men hittar ni något annat som stör eller något annat som ni tycker är positivt, så hör av till oss på klura.com/podcast, så kan vi ta upp det i den här härliga podden som vi har. Vill ni någonting annat så hittar ni oss på sociala medier och allt annat. Ja, det är med YouTube och LinkedIn och sådär. Där vi finns, Twitter. Hör av er. Om inte annat så får ni en fantastisk vecka. Och ta hand om varandra där ute och bry er om varandra. Så hörs vi om en vecka igen. Hej på er. Hubba.